Och så tar vi en paus till nästa grupp kommer. Och sen är det ju Japansen som kör målvaktsträning nu i första passet. Och så kör ju Kjell-Åke andra för Kevin. Men vi inte gå där på sen eftermiddag. Men vi lämnar ihop till er. Ska vi hoppa det? Jag är också. Välkomna ni som är här. Rebecka heter jag. Jag är som huvudtränare i akademin. Till min hjälp idag har jag Linnea Lilje som representerar Bergdalen. Jag kommer även ha Jan Maker här på träning, vilket känns otroligt härligt. Och ha en sån legend på en träning. Jättekul! Det var det värsta man kan ha varit också. Nej. Jo. Är det bra med det, Anders? Det tycker jag är jättebra. Okej, okay. Absolut. Vi har en hel del ledare som är med idag. Som kommer vara med och snoka på vad vi håller på med. Lära sig lite nytt kanske. Vi har en jättan här idag. Linnea Liljer från Bergdalen. Och sen har vi John Mark. Där borta. Där borta. Där borta. Dagens träning. Vi kommer köra knäkontroll som uppvärmning. Som vi alltid gör. Sen kommer vi lägga fokus på tillslaget med och mottagningar idag. Yes. Så Linnea, kör du knäkontroll? Yes. Följ mig. Fram. Stanna. Stabilt. Tryck i bak. Kan ni göra 4-5 stycken på varje ben? Ja, stanna ordentligt. Den är ganska djup här. Man ska stanna så här med rockben. Fortfarande inte de här sladdiga knäna. Där hitta balans. Där. Stabil. Tillbaka. Vi gör 4-5 igen. Hoppa på sidan. Ja. Nu ska vi jobba över den här linjen, så ni ställer er bakom den. Har vi ett ben, så hoppar vi över, landar, hoppar tillbaka, landar. Var ska vi ha knäet någonstans? Tror ni? Knäet över foten. Så om vi jobbar den, då är knäet där. Inte utanför, inte innanför. Är ni med allihopa? Om vi landar, några har en tendens att landa på foten lite för mycket på tå. Vad händer? Landar på hela foten. Är ni med? Bra, fortsätt gärna. Ja, ska vi köra en sista? Då står vi med båda benen. Titta på mig. Jag tappar mössan i hoppet. Man har oftast ett håll där man hoppar bättre på. Försök att hoppa åt båda. Vi kör 6 stycken sådana hopp. Försök göra 3 åt den bästa sidan och 3 åt den sämre sidan. Ja, hoppa upp och dansa så ni hinner snurra. Var varandras tränare lite när det gäller detta. Ibland så hoppar man och så tycker man att det känns väldigt bra själv. Men om Rebecka står och tittar på mig så kanske hon ser att jag fladdrar lite med mina knän. Kan hon vara på mig och säga det lite så tänker jag på det. Så det kan ni tänka på när ni kommer hem med era klubbar. Att göra det här någon gång, gå ihop,
två och två och så kan ni rätta varandra lite och köra. Toppen bra. Bra. Tränare, gästtränare. Gert. Målvaktstränare i Älvsborg. Har varit med tidigare så honom känner de flesta. Jan Mark. Legender som Rebecka sa. Har också tränat i Älvsborg. När Gais höll på att åka ur Allsvenskan visste ingen råd. Då ringde till Jan Mark och fick gå ner. Han kan allt om fotboll. Han har varit förbundskapten för alla möjliga landslag. Han kan allt om fotboll. Så här har ni chansen att fråga. Linnea. Allsvensk skyttekung. Allsvenskan, damallsvenskan. A-landslaget. Proffs utomlands. Så vi kan få bättre tränare. Ställ dig där, bredd vid bollen, bredd vid bollen. Du slår passning. Så. Sätt foten bredd vid. Där. Spelfoten till bollen. Och försöker nu slå en passning till henne utan att du går bak med foten. Slå en passning till henne utan att du går bakåt. Ja, det går inte va? Det är ingen bra passning va? Nej. Så var får vi farten ifrån? Det får vi för att vi måste pendla med spelfoten, spelbenet, bakåt och sen ett tillslag. Så vi har detta. Gör samma nu. Japp. Okej. Okay. Nu jobbar vi med det lite, att vi har riktigt tillslag. Okej. Okay. Pendla bakåt och slå till. Det kan ännu bättre. Om jag har gör samma tillslag, pendling, men håll foten slapp. Gör bra pendling med slapp fot, brett sida. Jobba. Ja, vi får ingen fart i den va? Okej, okay. Stannar vi. Nu gör vi det maximala. Nu spänner vi foten, vi fixerar den. Vi har den utåtvridad. Och vi står till och foten är fixerad. Boom! Och då har vi en riktig fart i bollen. Testa ut den. Jobba med andra foten också. Spänn foten. Spänning i foten. Riktig passning med full fart och vi måste ta emot bollen, men den får inte stöts ifrån oss och vi har ingen som helst hänsyn, vi står riktigt på backen, bra fart, får se om de klarar av det, ja, och samma sak tillbaka, bra. Olika moment går vi lite ner. Är det okej? Okay? Ja. Den bollen, den gick iväg. Hur kom det sig? Jag lyfte foten lite mycket. Ja, och du var inte den enda. Det spelar inte hända ofta. Hur kan vi förebygga det? Att den inte går under foten? Sätt ner foten. Bra. Men då gör jag detta. Då sätter jag ner foten. Vet du vad som händer? Det flyger över. Vad ska jag göra nu då? Vinkeln. Förlåt? Ja, vinkeln. Hur? Det var bra. Ah, vad bra. Smart. Det var precis där jag kom med. Mycket bra. Det är precis det handlar om det. Så har jag foten så här, då kan den inte flyga ända. Och inte gå över heller. Är du med det? Mm. Så detta är tårna utåt med knäna utåt. Det är min passning, men det är också min mottagningsmoment. Är du med det? Mm. Så det tar jag emot. Det var det ena. Jag tar med en annan moment också. Det var inte bara bollen som gick under. Det var också bollen som stötsade ifrån. Eller hur? Mm. Vad beror det på? Ja, det är en bra moment. Och du slår en passning till mig. Följer med bollen. Vi pratade om lite innan. Vet du vad jag skulle vilja att ni
Jag pratar ibland med texter och instruktion. Om vi hade en spännfot med tillslag. Eller hur det pratar man? Fixerat va? Ska jag ha den mottagning också? Ge mig bollen. Jag slår passning till dig. Nu är det inte en boll längre. Vet du vad det är? Jag säger det vad det är. Det är ett löst ägg. Du tar emot löst ägg nu va? Är du med? Ta emot det löst ägg. Du vet vad som har hänt nu va? Löst ägg, vad gör du då? Om jag kastar löst ägg till dig, om jag kastar den till dig, jag har ju den. Och du ska ta emot den. Vad gör du då? Jag kastar den nu, häng med nu. Jag kastar den. Häng med nu. Nu kastar den. Ja, hopp. Är det ett bra sätt att ta? Nej. Vad skulle vi göra? Eller? Ja. Så gör jag här också. Eller med? Ja. Så tar vi emot och sen passar vi. Nu testar vi oss. Okej? Okay? Ja. Nu går vi igång. Okay? Vi vill inte att den ligger still. Så när du spelar, då tar du dig med lite åt höger eller vänster. Stå en passning till mig. Jag tar med den och spelar där. Pass. Hopp, passning där. Spela. Nej, du. Ta med den åt höger eller vänster och sen spela. Passa. Jag tar den där och sen spelar jag. Hopp. Visst, ja visst. Jag tar med den i sidled och passa. Ja, nu gör vi. Kör vi igång. Bra. Två bollar till då. Höja nu. Höja. Bra. Sista nu då. Ja. Bra. En till då så får du vila. Är det mycket bättre nu när ni är med två? Fokus på den nu. Ja. Bra. Och så. Bra. Vila lite. Du behöver inte vila också. Bra, bra. Måste man redan tänka hur många med min fot bland annat skulle jag fel i. Det handlar ingen tid på bollen. Lära sig att stå, balans. Det är så vi passar. Det måste ni funka. Och om man tränar det, vad händer då? Lite muskler. Nej, det är klart. Precis. Och det är precis vad det handlar om. Hej. Ribbträffan, hur känns det? Bra. Du var ensam, till och med bland de stora stjärnorna. Ja. Världsmästare och allting. Ja. Ja, det är underbart. Det blir nog något stort utav dig, va? Ja. Rebecka frågade, vad har vi gjort idag? Jag vill att ni tar med någonting från den här träningen utöver vad ni har sagt innan. Och det är en uppvärmning i början. Som har varit övning 1, 2, 3, 4, 5 som avslutade med en helt var. Det behöver vi inte klara nästa gång. Men ni har ju något att träna in i ert klubblag, eller hur? Jag vill att ni tar i alla fall de första övningarna från början. Att ni tränar på det riktigt ordentligt och att ni klarar av nästa gång när vi träffas här en halv var åt höger och vänster. Det borde ni kunna klara av om ni tränar på det. Med bra landning med hela foten. Klarar vi det, tror vi? Ja. Är det rimligt? Ja. Ja. Okej, okay, då tar vi med detta. Right. Yes. Bra. Vi kör ingen. Agnes, vad säger vi? En, två, tre. Åh! Nummer 10. Ta en.
igång logistiken. Rätt över. Är du doktor också? Nej, jag är doktor. Jag är alltid allra. Ja, det är ju strålande. Morsa, syste, vilken psykolog. Vilken tur att du finns. Ja, det är tur. Ja. Hallå tjejer, välkomna än en gång. Idag har vi som gästtränare Linnea. Du har varit med någon gång, en gång innan. Ja, någon som inte vet. Ska jag ta lite meritlista? Skyttelåtning, allsvenskan. Får vi stå här hela kvällen? Ja, precis. Vi har Jan Mak, första gången här. Han har varit tränare i Älvsborg. Vart tränare i flera landslag, förbundskapten. Han skulle försöka rädda Gais när de klarade sig. Då ringer de Jan Mak. Han kan det mesta om fotboll. Han kan allt om fotboll. Så det är, jag är stolt för att få hit de bästa tränarna. Det är 1 maj. Vet ni vad som händer? Älvsborg har hemmamatch. Och ni ska få gå ut på plan. Och göra så här kunglig vinkling. Vinkning. Sån. Så det tränar ni på när ni kommer hem nu. 31 maj, en söndag. Vi träffas 3. Ni ska fylla i lite spelarenkätter. Matchen tror jag börjar 5:30 eller 6. Det är kläderna, tröjan och byxor som gäller. Inga högklackade skor med de klackarna eller. Utan ni får ha vad som helst. Inga fotbollsskor, men några andra. Jag räknar med att alla kommer. Yes. Dagens träning kommer handla väldigt mycket om tillslag, men och mottagningar. Och sen självklart en tävling på slutet. Som alltid. Yes, vi kommer börja med knäkontroll med Linnea. Men vi börjar att jogga ett stort varv. Lugnt tempo. Passa på att snacka skit med kompisarna. Det var fint. Noll två spelar upp det. Oj. Vi ska köra några övningar idag. Vi ska börja med, ni kommer känna igen det. Springer fram. Stannar, stabil. Trycker tillbaka. Fram, stannar, trycker bak. Och tjatar om det nu. Men inga fladderknän som vi kallar det. Man kommer fram här. Börjar fladdra. Prata även om det i förra gruppen. Ja, nu ska vi börja hoppa. En fot. Vi har linjen framför er. Vi hoppar. Fram. Landa stabilt. Bak. Stabila i knät. Landa stabilt. Se till att landa på hela foten. Landar vi på tån så blir det den här. Landa på hela. Bli stabil. Hoppa tillbaks och bli stabila. Landa. Inte en och två hopp efteråt. Då säger jag att man direkt är i balans, okej? Okay? Försöker du? Kan du göra det? Här nere, ja! Nej! Bra, Karo! Den var snygg! Vi går upp 2-2! Du måste gå mitt snabbare. Så jag vill att ni fortsätter men slå passningen snabbare så snabbt ni kan. Den går snabbt när det är lite. Hur tycker ni själv att det ser ut med passningen? Det är lite studsigt. Ja? Det är lite studsigt. Ja. Det är inte riktigt. Eh? Vi måste jobba med det lite. Men nu måste vi veta hur. Det är min passning. Så fin, så slutar jag. Och sen kan jag pendla. Där, kraftigt. Gott och kraftigt. Okay? Öka farten mer och mer. Spänn och slå så hårt som möjligt. För nu ska vi jobba med mottagning också. Okay? Slå hårdare och hårdare. Så mycket du kan. Är du redo? Var det din boll? Din boll. Är du redo? Höger och vänster. Bra! Ja!
Eller det ser bra ut. Nej, nu släppte du med den lite. Nej, gott. Ja. Det är balans får jag på min stödben. Har ni märkt va? Eller hur? Om jag står med rakben, vad händer? Ingen balans. Nej, det måste sjunka ner lite. Men det finns något annat som ingen oljefria använder på balans. Vad kunde det vara? Det finns ingen oljefria som använder detta på att få balans. Almarna. Vad bra! Vad bra! Hur kom du på det? Det var hon. Varför sa du inte det själv då? Jag tänkte att jag skulle ge Elvira. Nej men, kom igen. Kom igen. Om jag sparkar bort. Jag står och håller passningen till varandra. Så, fortsätt att passa. Vi minskar avståndet med stenhårt passning. Kontroll. Spela. Kontroll. Nej, kontroll. Ta emot. Ta emot. Ta emot passning. Med stenhårt. Åt höger, åt vänster. Och det gör vi med två olika tekniker. Nu får ni bestämma själva. Om ni slår en passning till mig. Då kan jag ta med mig insidan. Insidan. Eller jag kan ta med mig utsidan. Och sen slår jag passning till dig. Passning, medtagning. Medtagning, pass. Du gör samma sak. Okej, okay, nu kör vi igång. Ja, kan vi sammanfatta detta lite? Fast vi tänker på bollen som ett löskokt ägg. Inte när du slår passningen. Nej, det är dumt. Ja? Bara när man ska ta emot. Emot, va? Ja, ja du kan tänka dig lite idéer, lite... Då kommer det med automatiskt att man blir avslappnad. Spänning när man trycker till. Ja. Hur känns det? Bra. Känner du att det blev lite bättre? Bra. Drick lite vatten innan du går dit då, va? Okej? En del av er har foten i marken och precis när ni slår till den så lyfter ni den. Så då blir det som att de lyfter bollarna. Känner ni igen det? Så vi har två saker vi ska få bort. Dels att vi går så här från sidan. Då träffar vi här, inte vrist, utan kom rakare på. Och när vi väl har kommit rakare på så är det ner med tån ordentligt och sen ska den vara där. Där! Du får jobba på motan. Du kan gå ner till annan håll. Väldigt pedagogiskt. Här kommer Egge. Ja! Så byter vi. Ja! Utsidan och insidan! Bra, tjejer! Bra, tjejer! Nej, okej. Vi vilar lite gärna. Till passning och mottagning. Vi kan ha två grupper. Vi tillämpar ofta en princip. Att om du är pressad. Vad gör du då? Då oftast kan du spela med ett tillslag. Eller du tar med den och kommer ur pressen. Det är den principen vi tillämpar. Är ni med allihopa? Är ni med? Blir du pressad, du spelar snabbt till en annan. Eller om du kan komma ur pressen, men vi gjorde nu med den 1, 2, 3. Du tar dig med till en fri utan och spelar sen. Är ni med där? Så där vill vi se i spelet. Hjälp henne! Hela ytan!
Kort eller lång? Oj. Ute, svart boll. Ja. Bra löpning här. Mycket bra. Oj, oj, oj. Ja, mycket bättre. Tävling, vi ska träffa ribban. 0-0 när så vann sjömarken. Julia. Vilken berg har du stått om? Ja, berg har du. Går du igen så ja. Ja, vi ska se på finalisterna här. Och till och med en slutgiltig segrare. Vad vill du ha? Mottagning, ägget. Bra. Lycka till i klubben. Vi syns kanske ett annat tillfälle. Jag hoppas vi. 31 då. Ja. Vart samlas vi? Vi samlas på arenan. Plats kommer komma exakt. Där inne där. Kommer komma så till bara att komma in på. Vi kör ingen. Jag kommer inte lova det. Ja. Då kör vi EP eller vad? Du vill inte köra. Bra tjej. Vi plockar in lite bollar. Vi kör ribban härifrån. Jag kan inte. Oh, my God.